När jag växte upp i Sverige på 80-talet så var ju inte allt bra. Men någonting som var väldigt bra, det var att i samma skolklass så gick barnet till direktören på pappersbruket och barnet till städerskan som städade hans kontor. Där möttes vi alla och Sverige var ett av världens mest jämlika samhällen. Men detta har förändrats. Under lång tid så har klyftorna och ojämlikheten vuxit. De rikaste lägger pengar på hög samtidigt som många halkar efter. Där miljarder av våra skattemedel läggs på lyxrenoveringar av kök samtidigt som de som arbetar inom sjukvård och äldreomsorg går på sina knän. Det får vara nog nu. Det är dags för en ny politik. Där vi tillsammans bygger ett jämlikare samhälle. Där vi för människor samman. Oavsett om vi är kvinnor eller män. Varifrån vi kommer eller vilken hudfärg vi har. Vem vi älskar eller vad vi tror på. Om vi arbetar tillsammans så kan vi bygga ett Sverige som fungerar för oss alla. Inte bara för de rika. Det är det som det här valet handlar om.